Hej, Anders Löfven heter jag. Jag tänkte bjuda på ett härligt julbordstips. Vi ska göra en rullsylta av spädgris. Och här ser ni en väldigt liten grissida som jag har precis tagit bort svålen. Den vill man ju inte ha med när man gör en rullsylta. Det som är viktigt när man saltar en rullsylta eller en sida så här, det är att man använder nitritsalt naturligtvis. Och att man mäter väldigt noggrant så att man mäter vikten på köttet. Och i det här fallet så använder jag 2% salt. Salthalten alltså 2%. Och sen är det viktigt att man masserar in den här nitriten och det vanliga saltet för att få den att agera med hela köttbiten. Det här har legat i 48 timmar nu i kylen. Och jag ser redan nu att det har fått en fin färg och att det har reagerat med rullen helt och hållet. Ja, kryddningen då? Jo, det är ju jul, det är fläsk och då kanske många tänker på äpplen. Och en viss form av äpplen, eller äppelsmak ska vi ha i det här. Men först så kommer senapen. Här har jag valt faktiskt en fransk senap med hela korn och cidersenap. Den är alltså väldigt syrlig den här. Funkar väldigt bra med fläsket. Att man får en hög syra och man får också en färg och faktiskt en textur med form av de här kornen. Om man gör en sån här senap själv så bör man tänka på att blötlägga dem faktiskt. Det är nästan en vecka innan för att få dem mjuka. Annars är de inte så angenäma att äta. En rullsylta brukar ju traditionellt sett innehålla kryddpeppar. Och det kommer den här också göra. Däremot så har jag finmalt den väldigt mycket. Så att det blir inte så liksom hårda bitar utan det blir ett fint, fint pulver. Och jag lägger också även det liksom direkt mot köttet här. Och kryddpeppar är väl den kanske krydda som man tänker på allra mest när det gäller julmat och svensk julmat. Att den används ganska rikligt och det är väldigt fräscht att den kommer fram just i december här. När den är på så tar jag svartpeppar direkt från kvarnen. Kan vara lite grövre tycker jag. Det är trevligt. Nu ser ni att sidan är ju... Det beror lite på vilken typ av form och hur stor form man använder. Men jag har valt att göra rullen på längden. Och det kanske inte blir så många slag i rullen. Utan det är mer att den ska passa i den här patéformen. Sen har jag tagit grönkål. Färsk grönkål som jag har förvält. Jag har tagit bort de stora skälkarna eller stora ådrorna i den här. För att det blir också bara för hårt. Varför har jag då valt grönkål? Jo, för att den gröna färgen faktiskt kvarstår även efter tillagning. Och det är ju väldigt vackert. Och det är ju väldigt få grönsaker eller örter som är kvar i sin fina färg. Även om man då är utsatt för både värme och syra. Men det funkar väldigt bra med grönkålen. Och sen även grönkålen är ju en grönsak som kanske inte används ofta. Så det är kul att man tar fram den just till jul. Och sen har vi då sötma. Fläsk tänker vi ofta på äpplen och så även här. Så jag har valt att koka torkade fikon utan skälkar i en äppelbalsamico. Och den är ganska kraftig den här, väldigt söt och lite sirapsflytande kan man säga. Så det passar väldigt bra med fikonen. Så att fikon, den är kokad kanske 5-6 minuter. Jag lägger fikonen som en liten rand på ena sidan. Så att det här får bli den inre delen av rullen helt enkelt. Och här kan man ju då också även när man gör en rullsylta så kan man ju bestämma sig för hur stor den ska vara i omkrets. Jag gör den ganska liten faktiskt här. Så att den här får, vi börjar ju helt enkelt med rullandet från den här sidan. Och då ser jag ju naturligtvis till att fikonen rullas in här. Tänk en rulltårta på längden. På det här sättet. Tajta ordentligt så att ni verkligen får in det här och att man får ett jämnt flöde. Sen har jag valt en sån här förnämlig form som är en patéform med ett trycklock. Och det är väldigt bra. Som jag har smort också. Det gör nästan ingenting att den här rullsyltan är, ska vi säga, lite för lång för formen. För då blir det nästan bara snyggare. Den är rullad, jag har sömmen åt sidan eller neråt. Och sen använder jag de här, vad ska vi säga, klickfjädrarna för att få ett jämnt tryck på den här. Och här kan man ta ett rejält tryck.
Vill man laga den här med en termometer så har jag faktiskt borrat ett hål i locket för att kunna sätta en termometer. Men det jag vill, det är egentligen en långsam tillagning. Och jag har valt 85 grader i ugnen och jag kör den här så mycket som 4 timmar. Och sen får den helt enkelt vila i kylen eller om man har möjlighet att ställa ut det. Och då blir den perfekt. Både vad det gäller i nitritet binder det här så att den håller ihop väldigt snyggt. Och det ska ni alldeles strax få se. Så den här åker in i ugnen. Här kan ni också se nu. Den här har alltså bakats i 4 timmar. Och den har även då vilat över en natt. Alltså 12 timmar ungefär i kylen. Och ni ser också att den är rullad men ändå ihoppressad i den här terrinformen. Jag ska skiva upp här så ni ser en skiva från det här. På detta sätt. Och där ser man till och med både senapen och fikonen som ligger. Och även grönkålen som har bibehållit sin fina färg där. Funkar väldigt bra. Hur smakar den här då? Ja. Utmärkt. Man får crunchet. Man kan nästan känna senapskornen och fikonfröna på samma sätt. Utomordentligt gott.